Hej och välkomna allesammans på plats här och på nätet. Välkomna till Erik Penser Banks andra tillsammans med Nordnet bolagsdag här i Malmö. Vi är superglada över att vara här igen och få möjlighet att presentera tio av de, eller nio av de bolag som vi följer. Och det här är ju superintressanta, spännande och för oss roliga bolag att följa. Det är bolag som ofta flyger lite grann under radarn för den stora massan som kanske inte syns i nyhetsflödet i lika stor utsträckning som de större bolagen. Men det är också bolag där vi upplever att vi som analytiker har större förutsättningar att hitta vad vi kallar alfa, alltså överprestation i, i marknaden. Det här är bolagen som kommer att presentera. Det här är sal 1 och sal 2 ligger lite runt hörnet här. Presentationerna kommer att vara cirka 25 minuter med påföljande frågestund på ungefär 10 minuter. Och Då är ni alla välkomna att ställa så mycket frågor som, som vi hinner med. Eh, när jag inleder bolagsdagarna här och i Stockholm så brukar jag alltid ta tillfället i akt att prata om det som är våran momentumportfölj. Det här är ett koncept som vi har jobbat med sedan 2017. Eh, alla analytiker träffas fyra gånger per år och går igenom alla bolag vi har i, i vår bolagsportfölj och lyfter fram tio stycken av dem. Det här är en långsiktigt inriktad diskussion så att vi, vi ägnar oss inte åt någon, någon trading i det här utan det här är bolag som vi, vi gillar på lång sikt. Det finns massor med ytterligare bolag som vi verkligen gillar att följa och alla får inte plats i den här 10 portföljen. Det är en viss omsättning i det här. För en placerare så tycker vi att det här är värt att följa. Det har haft en jättefin utveckling. Det här är sen senaste omviktningen. Det här är sen starten 2017. Eh, när man tittar på de här graferna så ska man eh, betänka att eh, av, eller historisk avkastning är ju inte någon garanti för framtida avkastning. Och dessutom så bör man ha med sig att i eh, de här siffrorna så ingår det inte transaktionskostnader och inte heller det faktum att några av de här aktierna har, har rätt låg likviditet i handeln, vilket kan stöka till det lite grann. Men även bortsett från det så bedömer vi att, att performance i det här är, är eh, väldigt god. Så att, väl värt att följa vad vi gör i den här portföljen. Ehm, och med det sagt så tackar jag för mig för nu. Och Alldeles strax kommer vi att få lyssna till Midsona här inne och i rummet bredvid så kommer vi att få lyssna till MAG. Välkomna hit allihopa.